Han går i smöret just nu. Flög han iväg? Någonstans. Vi hittar. De står och beundrar det fina vädret vi har här på High Chaparral. Jättevackert. Nej fan, jag måste hålla den sådär. Jag måste göra om. Sådär. Nu gör vi om här. Nu blev det fler med på film. Här har vi mormor. Sen har vi han där, Ali. Och Ali 2. Och Mohammed eller något. Abed. Och här har vi det fina regnet som vi står och bevakar. Det är jättevackert. Står det en till där och filmar bakifrån också. Han där. Bill Clinton och Bilal. Ja. Ska vi se vad som finns här inne. Här inne fanns det inte ett skit, så jag går ut igen. Ja, det är så här det ser ut. En normal och fin dag här nere på High Chaparral. Jag babblar lite bara. There. You have recorded everybody, so now I'm gonna record you. But I don't see anything, it's too dark. I see a red cap. Do you have anything to say to the viewers? Hi viewers, hi, hi Chaparral. Huh? Hi Chaparral, hi Chaparral.
Hi, hi, Chaparral. I need a pizza right now. 2 minutes to go. With salami. With salami. Jajamän. Sluta, om en månad så jag måste filma hela personalstyrkan. Nu filmar jag handen. Visst är gjort. Ser inte ett skit. Vad gör du nu? Jag gjorde en ny mat. Ja. Jag har fortfarande kvar filmen från hotellkiosken om du vill se den. Nej, sluta. Jag får det fan att lägga ut, snälla. Nej, men jag kan skicka den till dig sen. Ja, det kan du. What's the problem? What problem? I don't know what problem he has. And you? The problem I have. My friend, you're on candid camera. My friend. Candid camera? Yeah, but it's not so candid. That's why I have to talk. Close a picture of your nostrils. Really? You're gonna change your name to my friend. You have a lot of free time, right? Hi, Johnny. Yep. Your name now is my friend. Everybody call you my friend. I'm a friend of your guy. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. So, they don't have these two. They are me. Och det är ännu en vacker dag här på jobbet på High Chaparral. Vädret är strålande och vi förmodar väldigt mycket turister i parken idag. Som ni ser så går det någon där ute. Hon ser blöt ut. Svensk sommar i ett nötskal. Och här forsar vattnet. Det värsta floden. Shut the window, man. Ja, det är det jag gör. Här är Mike också. Jag filmar lite. Du är med på film. Smile. Nej. Nu gör jag. För du tittar precis in i kameran. Han leder. Det blir YouTube på detta sen. Det tycker jag. Tycker du? Tycker jag. Ja, så ser en vanlig arbetsdag ut här nere på Chai Chaparral. Jag fick inte med det bästa. Vadå? Men det ser bra ut. Kläti. Vänta. Så var det, för evigat. Hej. Hej Tommy. Filma dig lite med. Jag har inte filmat, jag måste filma massa folk nu innan säsongen är över. Du kände inte uttittad eller så? Nej, inte uttittad. Utfilmad. Där kan man klippa in explosionseffekter sen. Jag kan lägga till egna. Vad?
Men jag kan gå bort dit sen också. Jag vet. Så kommer de där på slutet igen. Det är jag. Jag har varit och käkat pizza, höll jag på att säga. Jag skulle åka och käka pizza, men det blev inte av. Så jag käkade på en kinesrestaurang, friterad bläckfisk, friterade räkor, curry, grön curry och ris. Och så lite grönsaker och skiterna. Och här är det fint väder. Solen skiner och det är massor folk. Så det är jag. Alltså jag försöker prata med kameran här, men det är så högljutt så jag kan inte tänka riktigt. Ja, vad ska man säga, dagen har varit lyckad. Jag kunde inte åka hem för att folk var sjuka och lite annat skit. Men det här var slemhostan från maten. Dagen är ändå lyckad som ni ser. Och nu ska jag gå in och spela EverQuest. Godnatt. Vadå? Det är ju inte ens godnatt. Hey, Tommy. Yeah, I'm recording. Huh? Now I'm recording you too. Say lingon. We need to remember this for Facebook. Good. And he says atlai. And welcome to another nice day at Chai Chaparral. The weather is awesome. We're having a lot of people. You almost can't hear what they're saying because there's so much to do. We're here, we have Mohammed and Ali. Huh? Opposite. No, not for the viewers.
So this is how it looks like in Chai Chaparral. Hej. Det är stängt för dig. Nej, du tycker om mig. Du är läxan, ser jag. Ja, jag måste kunna automaten. Vad gör Johan i din arbetsplats? Jag vet inte, han har konkurrerat ut mig. Kan det vara Tommy som är i farten med sin jävla kamera igen? Japp, jag filmar dig nu. Ja, men det är bara det får de avväxla ikväll. Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till ännu en tur i Chai Chaparral. Här på Chai Chaparral, här är all action sker. Det är väldigt många band som spelar just nu och det är väldigt mycket folk. Om ni tittar bakom mig här så har ni ett tätbefolkat område där de just nu... Ja, det är helt svart. Hur som helst så var det ju, ni ser att det var en rusning där. Det var någon som sprang ifrån sin bil in på det folkvända området för att se om det fanns några rum lediga på hotellet. Om ni tittar till höger sida så ser ni förmodligen ingenting för det är mina ögon som går här. Men ha en bra trevlig kväll så träffas vi kanske någon gång på Chai Chaparral. Oh just ja, och om ni kommer till pizzerian då så kan ni säga det magiska ordet Chai Chaparral i dina fjäxor så får ni en gratis ost med burk. En burk med ost menar jag såklart. Om ni beställer en pizza, och jag menar såklart inte gratis utan extra kostnad för annars måste vi bjuda på en gratis. Ha det så bra så ses vi kanske nästa år på Chai Chaparral. Det är värsta festen i pizzerian.